Tjena, ja, Mitalic här. Akkurat nu ska jag spela Project Cars 2 och köra en Mercedes-Benz 300 SEL 6,8 AMG. Kostar det med video.
motor elinde attı. Tending it. Det var allt för denna video, folkens. Hoppas ni liker video och tryck tummen upp om ni gör det. Tack för att ni såg på. Följ mig på Facebook. Och inte glöm att subscribe. Ha en fin kväll allesammans. Gott nytt år till allesammans. Hej.